Rosenborg är Tom Prohl som finns på plats och tycker val efter den första perioden. Jag tycker vi startar bra, vi är med från början och vi trycker ner dem och får bra press med två stycken PP och sätter den ena, mycket skott på mål. Sen så... Ja. Kör du? Nej, sen så kommer de in lite i matchen och får lite press, men jag tycker vi dödar boxen jävligt bra och för oss för varandra. Men det är underbart att du bara pratar på så här, vi är inte vana vid det, det är underbart att höra det ska du veta. Tycker du att ni har fått matchbilden dit ni vill? Ja, men det tycker jag, men vi har fortfarande jävligt mycket kvar att ge och vi ska åka skridskor hela matchen och ta den hela matchen. Är det en match som tycker du passar er? Ja, men det tycker jag. Jag tycker vi är spelförande laget delvis och har mycket puck. Och får mycket beröm också från expertkommentator Maria Roth. Det är ni värda. Tack så mycket. Tack. Ja, jag tog den där frågan en gång till för jag ville få lite mer svar på den. Ja, bra. Ja, mycket bra. Kan vi...